Hej och välkomna till dagens soffvisning här på Moderna Museet i Stockholm. Vi sänder ju live på torsdagar och vi befinner oss mitt i hjärtat av Moderna Museets samling i en sal som heter Ett eget rum. Och jag som står här, som snart kommer gå bakom kameran, ni heter Helena och jag tar emot frågor. Så har ni frågor kring dagens visning så får ni gärna ställa dem i kommentarsfältet så förmedlar jag dem vidare till Ulrika. Och idag så ska vi titta på en svensk konstnär som heter Nell Walden och jag undrar faktiskt nu, redan nu kasta ut en fråga. Känner ni till denna pionjär inom den abstrakta konsten Nell Walden? Så varsågod Ulrika. Hej och välkomna till torsdags soffvisningen av Nell Walden. Kom Åsa, vi ska gå hit till den stora målningen av de två. Nell Walden var tidig pionjär inom den expressionistiska konsten. Och expressionismen var en konstriktning som sökte riten och magin och var politiskt radikala. Nell Walden hamnade av olika anledningar i Berlin på tidigt 1900-tal. Framförallt för att hon var otroligt intresserad av tysk kultur och i tyska språket i synnerhet. Och där möter hon Herbert Walden som drev Der Sturm, som var ett galleri, ett förlag, men också på ett väldigt modernt och samtida sätt. En social plattform för ett drygt 300-tal konstnärer från 10 länder. Så att den här tidskriften var liksom samlande och man skrev artiklar och det kom också Nell att göra. Men också att det var galleriverksamhet. Och om vi tittar lite närmare nu på den här målningen, för det var så att Nell kom dit och började ju som sagt var inte med att måla. Men i den här dynamiska samtalet och miljön så bestämde sig också de här konstnärerna att i det här radikala tänkandet och också om tiden så måste vi också radikalisera och skapa en ny typ av utbildning för konstnärer. Och tanken på att konsten skulle vara gränsöverskridande, att det inte bara handlade om måleri och skulptur utan ett allkonstverk med musik, med poesi, med litteratur, men också med teater. Och som idag skulle vi säga att det de ägnade sig åt var mer en sorts performance-teater. Och allt det här skulle samlas under ett och samma tak. Så att man startade Der Sturmskolan 1916. Och Nell, som hade en musikalisk bakgrund och var organistutbildad, liksom Herbert som var pianist, tog den här möjligheten och började måla och fann ett nytt uttryck. Och där hon kunde känna sig fri och skapa. Och det ser ni här. Att musiken finns i hennes konst. Det är starka färger. Ni ser den här rytmen. De klara färgerna. Och nu när Åsa går nära så ser ni också att det är inslag av guld. Hon inspirerades av ikonmåleri. Men också av hinterglasmåleri, en bayersk tradition där man målade religiösa bilder på glas. Men också japanska träsnitt. För de här konstnärerna vidgade ju också blicken i början av 1900-talet. Världen blev inspirationskälla. Japanska träsnitt. Man ser ju också hos andra konstnärer att man har tittat på Nordafrika och det som man då kallade primitiv konst. Och i det här liksom flödet av nya influenser så börjar man också ifrågasätta avbildandet. Och liksom det här med att man började gå mot ett abstrakt håll. Men om man tittar nära så kanske man ser, tycker sig se i alla fall former. Eller kanske är det en fågelvinge. Eller ljudintervaller. För ljudintervaller. Vi får be folk att skriva vad de ser. Ja. Kommentera gärna. Jag tänker också eftersom hon var musiker och organist, det här med att man har alla de här reglagen och liksom tangenter. Samtidigt så var det också så att Nell reste väldigt mycket under den här tiden. För att under de här åren mellan 1912
och 1925 så producerade Der Sturm inte mindre än 147 utställningar. Alltså vi pratar ju också under en period när det första världskriget brann och Europa brann. Man förstår inte hur det är möjligt. Nej, och reste förstås med tåg med de här konstverken fram och tillbaka i Europa. Men inte bara i Europa, utan en del av de här utställningarna gick, utöver att ett 20-tal gick upp hit till Skandinavien och till Sverige, så ända bort till Japan. Så. Den här målningen har en titel och den är Passion. Och passionen var verkligen någonting som drev Nell genom hela hennes liv. Redan som barn så började hon köpa reproduktioner av kända konstverk som hon lät rama in fint och sätta på väggarna i sitt rum. Och hennes mamma skojade och skrattade och sa att Nell har ett eget tavelgalleri, Nells tavelgalleri. Och då är vi i Skåne. Och då är vi i Skåne, precis. Nell var ju en svensk konstnär. Men som redan som knappt 20-åring lämnade Sverige för Tyskland. Vi ska ta och gå över till den andra målningen, tänker jag. För och den här har ju liksom ett annat uttryck och den här har också nu en lite mer abstrakt titel. Den heter komposition. Men vi ser fortfarande de här klara färgerna och i den här målningen så ser man ju också de här lite svungfulla penseldragen. Jag tror att Nell verkligen njöt när hon målade. Hon skriver själv att hon fick måla på nätterna för att hon arbetade så hårt. Så att utöver att hon, som då vi pratar om idag, att hon faktiskt kurerade utställningar, så fungerar hon också som utställningsproducent. Hon reste med konsten, men hon skrev också, inte bara i Der Sturm, utan under första världskriget så skrev hon också ganska tyskvänliga och propagandistiska artiklar i tyska tidskrifter, men också i svensk dagspress. Och de lite på skoj pratade om underrättelsebyrån Der Sturm. Och detta fick hon betalt för och även här. För allt var det Nell som skrev de här i form av resebrev och reseskildringar. Och för honoraret så kunde hon köpa konstverk av konstnärerna som de också ställde ut. Och började på så sätt bygga upp en samling som kom att kallas för Sammlungwalden. Och det var liksom hennes samling. Så att de här reproduktionerna som hon hade med sig i början av deras äktenskap byttes ganska snart ut mot äkta målningar. Och i bröllopspresent fick hon faktiskt av Herbert några teckningar av Oskar Kokoschka. Vi får några kommentarer här. Ja. De skriver, Olivia skriver, jag har inte hört talas om henne. Levde hon samtidigt som och kände hon Hilma af Klint kanske? De var, hon, Nell Walden var ungefär 10 år yngre än Hilma af Klint. Och Hilma gick på Konstakademin i Stockholm. Ja. Nell och rörde sig inte i de kretsarna. Nej, och Nell flyttade ju som sagt var redan som ung till Berlin och började arbeta som guvernant. Och det var där hon också åter knöt kontakten med Herbert, som hon faktiskt träffade i Trelleborg hos sin väninna Gertrud Schalberg. De hade en klubb som hette Tyska klubben. Och där mötte hon den här tidningen Der Sturm när, och Herbert var Gertruds bror. Så att det finns inga kopplingar så. Och jag tror inte att det fanns, att de kände till varandra. Nej, jag kan tänka mig också att det är andra kretsar. Och det är väl därför också som man har ju länge tänkt att Nell Walden är den första svenska pionjären när det gäller abstrakt konst. Och det har vi ju fått liksom omvärdera och lära om och så vidare när det gäller då Hilma af Klint. Ja. Som aldrig visade, men det gjorde ju Nell. Hon visade ju de här målningarna. Ja. Och då ska vi återkomma till det, vad som Nells senare delen av Nells liv. För att hon skiljer sig från Herbert 24. Fortsätter att jobba med honom ytterligare ett år. Och sen så kliver hon undan därför att anledningen som hon själv beskriver att hon skilsmässan var att
Herwarth blev allt mer politiskt radikaliserad. Alltså, han blev kommunist och han kom sedermera att emigrera också till Ryssland. Men hon stannar kvar i Berlin och gifter om sig. Men då är vi inne liksom i 30-tal och det börjar ju mullra ganska avsevärt. Och även hennes andra man var judisk. Så att hon där någonstans återtar hon sitt svenska medborgarskap och emigrerar till Schweiz. Samlingen som har blivit ganska stor vid det här laget hade hon först skrivit att den skulle doneras till ett tyskt museum. Men ändrar sig när nazisterna tar makten och tar med sig den till Schweiz. Men vad det gäller hennes eget måleri och hur hon har visat så var det faktiskt 1954 som första gången hon visades som konstnär i sin egen kraft i Sverige. Samma år så publicerar hon också en bok om Der Sturm och Herwarth Walden och de här åren, de här dynamiska åren i Berlin. Och så att hon kom att ägna, kan man säga, resten av sitt liv åt att liksom hålla minnet av Der Sturm och deras arv levande, medan hon också målade ända till sin död 1975. Hon var aktiv, men man inte riktigt accepterad. Hon var lite som en främmande fågel i det svenska konstlivet, och det var kanske också för att hon hade liksom inte någon riktigt ingång i den. Och som jag sa, förlåt. Nej, man kan väl säga också att Margareta Ahlin skriver ju, alltså hon jobbar med henne tillsammans med henne som ung, alltså när Margareta är ung på Landskrona museum, och kommer också skriva en bok som heter Minnell. Och jag tänker att hon är också viktig för att ha dokumenterat, hon träffade henne och tog del av det material eller det som hon fick reda på av Nell. Precis, för det var ju också så att när hon blev äldre sen så bestämde hon att dels donerade hon en del av den här stora samlingen till Bern, till staden Bern. Men Landskrona museum blev också universalarvinge och hon gjorde flera donationer till Landskrona museum. För Moderna museet så är hon otroligt viktig, för att när Moderna museet knoppade av och blev ett eget museum från Nationalmuseum 1958 så gör hon en stor donation med 45 verk. Några av hennes egna verk, de här två bland annat, men det är också verk av Pablo Picasso, Kandinsky, Paul Klee, Johannes Itten. Gabriele Münter. Gabriele Münter som också blev en väldigt god vän. Och Itten och Kandinsky i synnerhet var ju också hennes lärare på Der Sturmskolan. Och Kandinsky är också en person som skriver om det andliga i konsten och är ju en skrift som fortfarande läses. Och han var också, pratade om det här med musiken, att hans konst var som en symfoni. Och som jag sa blev ju de också viktiga lärare på Bauhaus och var verksamma ända tills nazisterna stängde Bauhaus. Så att liksom Der Sturm, kan man säga, förutom att de var liksom en proto-Bauhaus-skola, så var de också den här otroligt viktiga plattformen för unga radikala konstnärer att nå ut. Och ett, också, tänker jag, som det är nu, en plats där man kunde mötas och lära känna konstnärer från andra länder under olika förutsättningar. Och ett av verken är faktiskt ett verk av Sigrid Hjertén. Så att Sigrid Hjertén, Isak Grünewald och Gahn var konstnärer som var knutna till Der Sturmgalleriet. Och också blev också vänner och en länk för Nell tillbaka till Sverige. Så hon var väldigt släktkär, hon hade många syskon. Så på sin ålders höst så återvänder hon till Sverige ganska mycket. Och känner också hur viktigt det är att hon behåller den här kontakten med Sverige. Men också att man förstår vikten av den här rörelsen. För i svensk konsthistoria och i den, hur man har skrivit den, så har ju mycket fokus varit på Frankrike och Paris i synnerhet. Och det var ju en svensk konstnärskoloni i Paris under ganska lång tid, alltså under många decennier. Och i och med krig och revolutioner så har liksom Berlin och Tyskland kommit lite i skymundan, och förstås också med det som skedde liksom med nazisterna, så har man liksom hållit undan det här tyska.
Men det har ju liksom pågått. Och om jag kopplar tillbaka till den här frågan om Hilma af Klint, så förhandlade Herwarth Walden med Baltiska utställningen 1914, tror jag att det var, i Malmö. Där ju Kandinsky ställer ut. Och det gör också Hilma af Klint, men det är ju innan hon har börjat måla abstrakt, utan hon ställer ut några landskap där. Men Kandinsky var ju en Der Sturm-konstnär, men det blev inte så. Det tog liksom stopp där, så att egentligen hade ju Herwarth Walden velat att det skulle vara fler Sturm-konstnärer med på baltiska utställningar. Kanske var de för radikala, vad vet jag. Men det blev i alla fall inte så, för de hade tänkt att det skulle bli liksom det stora genombrottet i Skandinavien på baltiska utställningen med Der Sturm. Men så blev det faktiskt inte. Man kan ju tänka när man ser de här målningarna att, jag menar, en Tarte de Kunst, utställningarna som nazisterna ordnade senare under 40-talet. Ja. Alltså de skulle ju direkt platsa där. De platsade där. Ja. Flera av dem var hamnade där också. Mm. Kandinsky bland annat. Ja. Så att så var det verkligen. Vi får, Mikael skriver här. Ja. Den första hade kanske i mitt tycke en mer expressionistisk karaktär. Ska vi titta på den igen? Ja. Ja. Verkligen. Den här, den vi tittar på nyss, är ju liksom en meanderlopp, tycker jag. Ja. Men ni får skriva vad ni tycker här. Jo, nej, men den här, absolut. Den här är ju liksom kraftfullare, och den här har hon ju också betitlat Passion. Och som jag sa, så var det ju liksom passionen drev henne livet igenom. Passionen att liksom berätta den här historien och vara sann mot sin historia. Och mer meandrande där. Jag tänker också vatten och flöde, och den där är ju faktiskt, gjorde hon ju tidigare än den här, så kanske det var så att här vågade hon mer. Mm. Det där också, när man börjar med någonting, när man är nybörjare, så är man ju liksom lite försiktig till att börja med, och man kanske tar lite försiktiga steg, och så sen så känner man att man blir tryggare i sitt nya material och i sitt nya uttrycksform. Så. Och att det där att hon tar i, och man ser också de här guldpensel som hon liksom, man ser hon har liksom chopp sådär liksom. Vi har hälsningar från Sue. Hon säger hello from New York. Sue skriver beautiful painting. Jag kan också berätta, eller vi kan berätta, att Jessica Sjöholm Skrubbe kommer också ge ut en bok nästa år som handlar om Nell Walden, och den kommer att ges ut på engelska. Det är också spännande, för att tänka på det, att det blir internationellt, att man sätter henne i sammanhang. Ja, jag vet inte om det är någon mer som har några mer frågor, utan vi får mycket tack här. Tack för alla soffvisningar, mycket bra, följer gärna. Så intressant, skriver Yvonne. Ja, jag ska säga en sak till om det här med samlingen. Ja. För att varför, en av anledningarna också att det blev viktigt för Nell att... Måste jag bara flytta mig så jag hamnar framför kameran. Var ju också att hon ville kunna få besöka sina verk. Alltså hon hade liksom en relation till konstverken och inte bara till konstnärerna. Och under den, alltså hela samlingen... Hon kunde inte behålla den hel, det fanns inte ekonomiska möjligheter, och under en period i sitt liv så var hon också tvungen att auktionera ut en del av verken för att de behövde pengar, hon och hennes sista man. Som nu är spridda på världens museer. På världens museer, men säkert också hos en del privatsamlare, men också på världens museer. Men som jag sagt, det finns en samling på Bern. Som jag inte tror visas nu, men Landskrona museum och som här hos oss på Moderna museet. Och om man gör en sökning på vår eminenta hemsida på Nell Walden, så kommer verken upp. I sökesamlingen. I sökesamlingen. Jag tror att vi har fått en länk här. Ligger ja, i. Men så bra. Sofia skriver, jag missade vem konstnären är. Säg gärna igen. Nell Walden, och hon föddes 1887 som Nelly Charlotta Roslund i Landskrona och dotter till en prost. Hennes mamma var rik köpmandotter, och hennes morfar hade rederi och sockerbruk. Och hans båtar reste över hela världen, så morfaderns hem och mormodern förstås var fyllt av etnografika, och det var också en annan del av hennes samlande. Så att hon kom också att samla på etnografika, och som idag skulle man ju, är ju inte helt politiskt korrekt en del av de här sakerna. Och de finns också på Landskrona museum.
Vi ska säga här, Tommy, han hälsar. Tack för en väldigt intressant visning om en konstnär som jag har vaga om ens några föreställningar om. Inbjuder till mera studier. Så vad kul. Ja, nej men hon är spännande. Och framförallt så är ju hennes liv spännande. Och det är också att man liksom tidigt i livet bestämmer sig, det här är min riktning. Och hon liksom följde hela vägen ut, ända till sin död. Hon gav också ut poesi, ska jag säga. Tack så jättemycket, Ulrika. Mm. Tack för en fin visning. Tack. Och som sagt, ni kan skriva här efteråt också. Ja. Så kan vi försöka svara. Tack. Roligt för idag. Alla ni som tittade och lyssnade. På återseende.